Klippet handlar om kedjeregeln och det är en deriveringsregel. Så att jag kommer visa dem hur den ser ut och så kan vi titta på den genom ett par exempel. Kedjeregeln kan formuleras på det här sättet. Om en funktion y i sig består av en funktion f som är beroende av variabel u och u i sin tur är beroende av x genom att u är också en funktion g av x, så kan funktionen y skrivas som en sammansatt funktion. Att y är lika med f av g av x. Och i de fallen, så när vi vill derivera den funktionen, så måste vi då tänka på just kedjeregeln. Och den kan skrivas på två sätt. Det här är väl det som jag föredrar. Det är också ett vanligare skrivsätt lite senare i matematiken. Men likväl det här funkar. Men vid en sån här sammansatt funktion så måste vi derivera den på det sättet att vi måste derivera f först. Man avseende på sin variabel. Så att derivatan av f man avseende på u. Så att funktionen f är beroende av u. Sen får vi multiplicera det då med derivatan av u. Och de är avseende på x. Så att det y dx är lika med det f det u, det u det x. Alternativt att y' av x är lika med f'. Vi deriverar alltså den yttre funktionen först. Och låter g av x vara kvar. Och sen multiplicerar vi då med derivatan för g av x. Vi ska titta på några exempel. Det här är en sammansatt funktion. Y är lika med sinus för 5x. Så jag kommer visa båda de här två skrivsätten. Den här funktionen y då kan vi skriva som en funktion f beroende av u. Den ser då ut som sinus för u. Så att den här delen sätter jag som u. Då betyder det att u av x är lika med 5x. Så att u är lika med 5x. Då får vi sinus 5x. Om jag nu vill derivera den här så använder jag kedjeregeln. Jag skriver att derivatan av funktionen y med avseende på x är lika med. Då får jag först derivera funktionen f med avseende på u. Därefter måste jag också derivera u med avseende på x. För att just derivera funktionen y med avseende på x. Det här i sin tur är lika med df du. Derivera funktionen f, det vill säga sinus u med avseende på u. Ja, derivatan av sinus u är helt enkelt cosinus för u. Och sen tittar vi på du dx. Här har vi funktionen u. Den ska deriveras med avseende på x. Det är alltså derivatan av 5x. Vilket helt enkelt är 5. Så det här då är lika med. Vi flyttar fram 5 och skriver 5 multiplicerat med cosinus. Och sen byter jag tillbaka. Istället för u då skriver jag också 5x. Och det där är då derivatan av y är lika med sinus 5x. Den här delen är helt enkelt df du. Och 5 kommer av att vi deriverar u med avseende på x. Den här kallas också ibland för den yttre derivatan. Och den där kallas för inre derivata. Om vi tittar på det andra skrivsättet och gör på samma där. Y' är lika med. Så att om y är det här och så ska vi använda det här skrivsättet istället. Så tittar vi på just det här med yttre och inre derivata. I det här fallet så är sinus för någonting den yttre. Så att det är sinus som är den yttre derivatan. Derivatan av sinus är cosinus för 5x. Det är alltså den här delen. Och så ska det multipliceras med den inre derivatan, vilket är då derivatan av 5x.
som är 5. Så där har vi den yttre derivatorn och där har vi den inre. Det här är också samma sak som f' för g av x, alltså den här delen. Och det där är då helt enkelt g' av x. Så resultatet blir då givetvis densamma. Ibland så kan det vara enklare att tänka så här. Ibland kan det också vara svårt att veta vad som just är inre och yttre derivator. Båda sätten funkar. Vi tittar på ett par exempel till. Y är lika med sin kvadrat x. Vill jag skriva om den här för tydlighets skull. Det är ju samma sak som sinus x i kvadrat. Och så tittar vi på första skrivsättet. Då skriver vi om den här. Det här är ju en sammansatt funktion. Den här består av kvadraten och sinus x. Så om vi väljer samma notering, f av u, så blir funktionen på det där. Det är någonting i kvadrat, alltså u i kvadrat. Och då kan vi också sätta u som sinus x. Så att det y, det x är lika med, på samma sätt, det f, det u, gånger det u, det x. Då tittar vi på det. Derivatorn av f med avseende på u. F är u i kvadrat. Den ska deriveras med avseende på u. Alltså derivatorn av u i kvadrat, vilket är 2u. Det ska multipliceras med du dx. U är sinus x, alltså det är derivatorn av sinus x med avseende på x, vilket är cosinus x. Och så skriver vi rent det där, och istället för u här då så sätter vi in sinus x. Och får 2 sin x cos x, vilket då är derivatorn av sin kvadrat x. Om vi tittar på det här yttre och inre derivatorsskrivsättet så skriver vi y' är lika med, och den yttre derivatorn är i det här fallet kvadraten. Så då blir det 2 sinus x, och då blir det 2 minus 1 gånger den inre derivatorn som är derivatorn av sinus x. Och det där blir 2 sinus x cosinus x. Vi ska göra en sista derivering. Och då ser funktionen ut på det här sättet. Och på liknande sätt så skriver vi om den så att vi ser tydligare att det där faktiskt är sinus parentes 2x minus 1. Och allt inom en stor parentes uppe till 4. I det här fallet så får vi faktiskt 2 stycken inre derivator. Inte nödvändigtvis så att vi har en yttre och en inre, utan vi kan ha fler. Så vill vi skriva det här då på det första skrivsättet. Så börjar med att skriva om y som får bero av en funktion f av u. U blir då hela parentesen upp till 4. U får senare bero av en funktion v som då är sinus för någonting. Så att istället för 2x minus 1 så har vi ett v. Vi måste derivera sinus först. Och sen får v då vara 2x minus 1. Så derivatorn då enligt första skrivsättet är att dy dx är lika med df du, f är beroende av u, gånger du, då blir det på variabeln v istället, för nu är u lika med sinus v. Och sen sist får vi derivera v med avseende på x, så då får vi dv dx. Och det är lite då vi ser den här kedjan, det är df, du, dv, dv, dx. Vi tittar på de här var och en för sig. df, du. Funktionen f är alltså u upp till 4, den ska deriveras. Derivatorn av u upp till 4 är 4u upp till 4 minus 1 gånger derivatorn av u med avseende på v. U är sinus v, alltså derivatorn av sinus v, vilket är cosinus v.
Och sen är det v dx. V är 2x minus 1. Så att dess derivat är 2. Och så skriver vi rent det där. 4u upp till 4 minus 1 är ju 4. Och sen istället för u då skriver vi sinus v. 4 minus 1 är alltså u upp till 3. Så sätter jag 3 där. Och sen gånger cosinus v gånger 2. Och det där kan renskrivas till 8 stycken sin 3 v cos v. Och sista steget då är att vi substituerar ut v mot 2x minus 1 och får 8 stycken sin 3 parentes 2x minus 1 cos 2x minus 1. Och slutligen då så tittar vi på det alternativa skrivsättet. I prim är lika med. Då får vi titta på den här direkt. Då kommer den yttre derivatan att vara den här parentesen upp till 4. Så då får vi 4 parentes sinus för 2x minus 1. Vi skriver parentesen med 1 så då får vi upp till 3 gånger den första inre derivatan. Tänker vi bort parentesen 4 här. Då har vi sinus för någonting. Det är alltså sinus som ska deriveras. Då får vi cosinus 2x minus 1 och gånger den sista inre derivatan som är derivatan av 2x minus 1 som är 2. Och en renskrivning där ger förstås samma resultat. Så derivatan ser ut på det här sättet. Och det där är helt enkelt kedjeregeln och hur vi kan använda den när vi deriverar.